Och det gavs efter en halvtimme sedan jag hade slutat cykla. Men jag ska på konsultation för Black på fredag och ultraljud. Så fram tills dess så känner jag på det. Men händer det någonting för att kliva av. Men pulsen är som går nu. Jag har slått puls hela dagen. Vi får se. Vad kör jag någonstans? Vilken ordning? Du kör som sexa, David. Sexa. Ja. Hojtar vi till 5 sekunder innan. Nu är ni med, va? Ja, ja. Precis, vi kommunicerar med 5 sekunder kvar där. Jag ser bara mig själv här. Ja, jag ser inte det heller. Nej, jag ser inte heller det. Jag ser bara mig själv. Det är jättemärkligt. Ja, det ser ut som att ni är 5 stycken bara. Ja, det ser ut som 5. De rullar ut. Nej. Ja. Ja, nej, jag gjorde vad jag kunde. Jag stod i fallet och allting. Ja, du får skrika på oss andra istället. Yes. Kör vi lampor ut först då. Ja, det var ju jävla piss. Ja, det där var ju skit. Fan. Ja, det stod ju allt på i ordning. Det var från allting. Sen, ja. Och jag hade ju reggan och gick in ett sådär. Ja. Allting såg ju rätt ut i anmälan. Och, så, ja. Ja. Ja, jag gjorde vad jag kunde. Jag hoppas det. Gustafsson här. 5 sekunder. Gustafsson är redo. Ja, hörs jag. Ja. Jajamän, det hörs. Vad ser du? Gustafsson, fan! Max kommer! Vad är ja, det är väldigt ihopklumpat det. Vatten. Ja. Det är nog viktigt när man går ner också och släppa ganska rejält på trycket i början, för annars fastnar de andra på hjul. Och då bildas det lätt luckor på det viset. Jag håller 2-3 meter. Det är lika bra trappa. Vakna lampen fram. Släpp där. Tryck till nu, Macke, annars blir du efter det. Ja.
det är klart. Det är lite svårt med den här fanview-vyn. Man får lite så här helikoptervy och lite från sidan och lite bakifrån, så man ser inte riktigt vad som händer riktigt. Men tryck en etta på, kan du inte ändra den själv? Tryck 1, 2, 3, 4 så får du den vi vill hela tiden. Ja, ja, men det kanske man kan göra precis som i spelet. Ja, men precis. Change view. Ja. Det är runt här. Ja, gott att gå fram. Det kostar från 2. Absolut. Där har vi bra. Nu ligger ni skitfint. Visst var det Wasteband, Vatopias Wasteband. Ja. Jag ska i fredag och kolla ultraljud och så vi har en konsultation därefter. För jag sa det är inte aktuellt med läkemedel eller någonting, utan nu får ni göra en ablation. Det är det som gäller, så nu kan vi inte hålla på så här. Det lyssnar läkaren. Tack, kommer. Jag tänkte göra det uppe på. Ja. Fråga svar lite enkelt. Fan vad det. Vakna lampor fram. Ja, släpp. Ligger ni skitfint, gör ni. Bra utsträckt. I alla fall de tre sista. Thank you.
Ja, grabbar, ni sköter det fantastiskt. Jag är sorry att jag inte kunde vara med där, Panka. Jävla piss. Nej, ingen fara. Kör hårt nu. Kör hårt, killar. Kör hårt. Gustav, jag är klar. Nu har vi fint läge. Nu går det fort. Jämnt och fint. Ja, Gustafsson är klar. Tack, kommer. Bra, Macke. Kör inte för länge nu. Tänk på att du ska vara med ett tag helst. Ja, jag släpper dem fram. Ja, jag släpper. Kör fram till backen där, så tar jag över igen. Jag har fått min namn på. Nej. Alltså, vad är det för fort? Snart passerar ni en kille som har släppt väldigt tidigt. Ni har kört in 25 sekunder på dem framför och kört ifrån dem bakom med 15 sekunder. Så det är en bra start i alla fall. Ja, fan håller vi här, grabbar. Kommer den första långsbåten. Försöker vi hålla jämna 4,2-4,3 upp. Jag har inget sånt trix ihop här. Kom fram på. Tystnade som att det går bra. Det är bra, vet du. Du slätar ut snart. Jag kommer att avsluta förningen och trycka ganska hårt ner för om alla sitter på hjul. Bygger vi lite fart. Ja, se till att trycka upp ordentligt med fart i början i alla fall. Precis. Alla med backen.
Alla sitter med, jättefint. Jättebra, då börjar jag pumpa lite. Nu sträcks det ut ganska rejält, men det ser fortfarande bra ut. Ja, jag har tappat mera 5 meter, men vi samlar ihop och ska ner på plats. Du ska snart ta hörningen nu då. Kontakt, nu är vi. Ja, nu är den lump igen. Sorry. Ingen fara. I backarna blir det sådär. Det kräver en axel nu. Jag fortsätter. Det är axel, ja. Ja. Jag kör ganska kort nu. Jag kör ändå kort på rätt plats. Vi håller fart på luften. Tack Sven. Ja. Kan ni gott släppa av lite bakom? Så vi sträcker ut lite fint. En nedförsbacke till nu. Här framme går vi väl vänster och sen blir det en till uppförsbacke. Den är väldigt kort, men det kan ju vara värt att hålla ihop och ta det jämnt och fint där också. Är det dumt att släppa ner? Nej, jag släpper en lampa upp. De pratar inte bra. Jag fick inte dricka till här. Kommer in där gutta så. Hej va. Kroppen redo. Nu blir det sist lands. Nyx, fint led. Det skillnad är på när vi ligger bra. Ja, det gäller att våga släppa de där metrarna, för då har man lite spelrum hela tiden. Det är till lite i backen, inte man. Jag går ner lite ifrån snäbbel och trädet och tappar på. Jag tar över krönet. Ja, precis. Tar över på krönet. Tack
Mer än halva sträckan körd, gott och väl. Axel. Ja. Nu kommer vi till det här typ slakmota. Slakna långt för fan. Ja, jag slakt. Även den här och kalla fejklar. Ja, men det är precis. Det är 1% upp för de här serpentinerna kan vi kalla det. Det är jättefint nu. Det blir nog lite ryck där i backen nu. Släpp av rejält nu, Lans. Nu blir du passerad, så nu kan du nog börja trycka till lite grann kanske. Nu ligger vi bra i ordning på ett fint led. Ser det snyggt ut. Jag börjar bli lite krokig. Vi kanske repat när vi kommer ut. Ja, det är lite långt upp för den här knicken nu då. Ja, vi har en liten lucka mellan tredje och fjärde gubben. Nu är det kontakt igen. Bra. Kan vi gå på förningen där fram? Just det, så tar förningen. Att det inte får slå. Lite lucka. Ja, jag jobbar. Det är lite gott. Kommer till kant. Står över den här nu. Vilken är det? Här står du över den. Är det bäst, om man vill stå över, är det bäst att lägga sig längst bak eller gå med i rotationen och falla av direkt? Tänker jag. Jag tänker om det mer stör ordningen liksom, om man försöker klämma in en gubbe framför sig längst bak hela tiden. Det är väldigt lätt att flyga av när man är trött och ligger i svans, tycker jag. Ja.
just när när rotationen kommer bak. Då slår man av för att stacka in killen. Ja, släpper. Tryck till nu, Macke. Det är 27 kilometer, var det där? 9 kvar. Ja. Exakt. 9,0 kvar. Det är ju inga backar kvar att snacka om förutom den här lilla knäppan in i vulkanen då. Ja, precis. Den kostar kommer. Så det är inte lite mycket jojo fram och tillbaka. Det är bara jobbigare för dig. Nu blir jag på det. Jag hoppar in här. Nu ser jag. Vem är det som kör nu? Gottberg. Gottberg. Ja. Och jag kan fortsätta backen upp så får man börja på grönet. Ja. Trycker vi in i backen nu. Det är enkelt att sitta med sen. Stopp med sen. Gustafsson kommer. Det är kontakt men det är lite blopp i fall. Jag håller gärna upp för det här då. Lax som kör. Han går så. Det är lika man åker ner hela vägen. Jag ska gärna över en till bussen. Ja. Liten lucka mellan första och andra gubben nu. Jag slår lite om det. Ja, Gustafsson, du kan slå. Du är för stark, Gustafsson. Nej, inte. Jag bara står tjockt. Det är så jag åker för fort ner. Haha. Nu närmar vi oss. Och nu har vi kontakt. Nej, det var nära i alla fall. Men så såg jag 10 watt per kilo framför den. Ja, jag skulle släppa. Nu är det kontakt i alla fall. Åh, fy fan, nu är det sur. Nu dras det ut igen. Ja, Gustafsson släppte. Nej, jag släppte lampen, jag är trött. Kör du lampen? Kör du efter dig? Ja. En på där bakom, Sulanna. Bit i längst bak nu.
Pontus Lövner. Ja, det kommer fast så fort. Gustafsson slår av. Samla ihop här i nedförsbacken nu. Sådär, nu alla ligger ihop klumpade. Gustafsson redo. Jag hänger med upp nu, ska jag ta lätt där för dig Gustafsson. Liten kort upp för här. Nu är det inte långa biten kvar. När ni viker vänster här, där blir det ju också en sån här dryg jävla slakmota, så passa er för luckor där. Jag får vika ner och slida in i ledet. Jävligt utsträckt nu, men det ser fortfarande acceptabelt ut. Jag ska långt öl upp och gå upp här. Nu är det kontakt. Nu slätar det ut och sen är det mer eller mindre supersläppt hela vägen till mål. Ja, lucka igen. Släpper ni av lite fram. Vi har en liten lucka ner till fjärde gubben. Ja, okej. Okay. Fortfarande lucka. Ganska, den växer. Ja, vi måste ha med fyra gubbar. Hur känner du, Ax? Kan du gå om och trycka i kapp det där? Vi behöver ju trots allt bara fyra, så egentligen, ja. Ja, vi är i kapp. Det är stenfatt på er.
Vem som får nu, kontakt. Jag kör sista jävla förhållning. Jag håller nu. Då håller jag djuren hela vägen in. Då släpper jag. Bara kör lamp. Okej. Okay. Lackna lamp, kör nu. Då släpper jag. Låt han köra skiten nu tills sen får han släppa. Ja. Inget mer. Har vi lucka ner till ax? Nej, vi är fyra nu. Nej, gaff. Vi är alla fem, vi är alla fem. Nej, vi är ju alla fem. Att någon inte släpper. Ja, ja, men vi kan inte släppa två gubbar. Ja, precis, så. Nej, inte. Bra jobbat, man chef. Kör hårt nu. Inte förhårt, då åker jag av. Håll hjulet, Ax. Ta mitt hjul där nu, Ax. Ja. Nu ligger ni jättefint. Inte fortare. Nej. Då får vi vårda det här, nu är vi fyra. Kom igen, vända in i kaklet. Inte långa biten kvar nu. Det är mindre än kilometern kvar, Ax, du orkar. Ja. Kom igen nu. Ja, ni ligger fortfarande skitfint. Kom igen nu. Nu är det en liten lucka mellan andra och tredje gubbe. Jag försöker brygga den. Trampa på den själv. Fan, nu lär ni snart se målet. Kom igen nu. Ja, nu är det mer eller mindre en maxinsats sista biten. Nu är det bara att ge allt. Nu kör vi. Snyggt över. Kom igen nu. Det är jävla snyggt. Perfekt. Sådär. Bra jobbat.